Ja, idag så har vi alltså Samsung Navibot på besök. Varken den första eller den sista robotdammsugaren misstänker jag. Det finns bland annat redan från Electrolux och iRobot på marknaden. Den här är alltså från Samsung och kostar ungefär 7000 spänn. Medföljer även en jättefin laddningsstation. Dit den hittar automatiskt när den väl har dammsugit klart eller batteriet är slut. Och när man väl vill köra igång så tar man sin lilla fjärrkontroll och trycker helt enkelt på start. Och den rör sig inte random överhuvudtaget, utan med hjälp av bland annat den här kameran ni ser här uppe så skissar den upp hur rummet ser ut. Nu är det första gången den kör, så den kan verka lite förvirrad. Men ja, den verkar funka någorlunda. Något som en del av de andra saknar, det är de här två roterande borstarna här fram. Som gör att du även ska kunna dammsuga lite bättre i hörnen och sådana här grejer. Något som vi upptäckte är väl att den stannar lite väl långt ifrån väggen eller listerna, så att jag undrar verkligen om det blir riktigt rent här. Möjligt att det kan vara någon inställning, men jag tycker som default rakt ut paketet så ska man inte behöva hålla på och mecka med sådana grejer. Nu har jag glömt av vad det var jag skulle säga, Gustav. Om man har lite ömtåliga grejer hemma som man tror att den här lilla roboten eventuellt kan förstöra, då kan man sätta upp såna här guards. Så att om jag sätter den exempelvis här och trycker på här nere, så kommer dammsugaren ej att röra sig i det här området där jag står just nu, utan kommer automatiskt stanna där och vända tillbaka. Tyvärr har jag inga batterier i den här guardsen, så att exakt hur det funkar kan vi inte visa. Sen är en annan rätt rolig grej att om man inte har råd med en radiostyrd bil, då kan man faktiskt använda det här som en rätt så trött och tråkig och högljudd radiostyrd bil. Men det går. Så nu stänger vi av den. Och så sätter vi på manuella läget. Och då styr jag den här, precis som en radiostyrd bil. Om man har väldigt, väldigt långsamma barn eller småsyskon hemma så skulle man eventuellt kunna jaga dem med den här. Men ja, de får inte vara särskilt snabba. När man är nöjd med sin städning så trycker man helt enkelt in recharging-knappen här. Och då är tanken att dammsugaren ska återvända till sin laddningsstation. Just nu verkar ni inte hitta den dock. Men tanken var det i alla fall. Ja, då har vi alltså städat klart med vår dammsugare och då kan man tömma den på två olika sätt. Det finns något som kallas för quick empty och enligt Samsung är det det snabbaste. Och då ska man helt enkelt ta sin vanliga dammsugare och köra ner det här hålet och suga upp dammet. Något som, ja, det känns som, köper man så här så vill man inte ha en vanlig dammsugare. Man vill framförallt inte ha en vanlig dammsugare som enbart ska suga upp dammet från den här. Så det sättet jag tror de flesta kommer använda är helt enkelt ta bort hela den här kassetten. Och som ni ser här så har det kommit lite damm. Ganska mycket faktiskt. Får nog se till att klaga lite på vår städning här på jobbet kanske. Nej, skämt bara. Ja, det här var alltså Samsung Navibot. 7000 spänn. Högljudd, men ganska schysst för de som inte vill städa själva. Och det är väl inte så hemskt många som vill, misstänker jag.